tuff närkamp där Girmay Netabay blev av med bollen. En snabb frispark och här är en riktigt bra möjlighet för vem då? Ja, det är ju riktigt nära att det blir en bra möjlighet kanske. Ja, det kan det vara. Ja, han vågar väl inte blåsa straff där. Det var väl ingen straff det där heller, men hade han fortsatt att hålla i. Så kommer det där målet till slut. Oj, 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 vilket skott! 1-0 efter 37 minuter. Vilken träff han får! Wow, vilken träff! Kolla här får ni se. Pang säger det bara. Så sitter den där. Ribba in. Vilken drömträff som gick ribba in. Och Frank Pettersson, målvakten i J-Södra. Han hade ju inte en möjlighet och nu är nära igen att det ska bli mål. Då är det... andra gula kortet på Juppi och därmed är han utvisad. Nummer 11 i Vakerfors, Nahum Girmay Netabay. Tilldelas ett gult kort. Netabay var det ju förstås. Netabay får sitt andra gula kort. Han fick det första i den 10:e minuten. Han får då lämna på banan. Nahum Girmay Netabay alltså. Mm. 1-1 i den 60:e matchminuten. Daryl Smiley. Oj, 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 vilken träff han får. Och han gör det där så bra. Titta här får ni se. Den där passningen är ju genial. Och Daryl Smiley. Genomför sitt första byte i matchen. Utgår spelar nummer 7, Per Parin Bekay. Han ersätts ut och spelar nummer 12, Adama Fofana. För Pistrovskys vänstra stolpe. Och så är det krampkänning på Hampus Zachrisson i Varberg. Och då får han ju förstås hjälp av Jakob Orlov.